Kan du dansa hur somalier ska dansa? Snälla gör. Snälla gör. Ja. Ispela. Vem dansar så? Du? Nej, somalien sa du. Ja, somalisk dansk. Kan du somaliska? Ja. Säger någonting. Haram. Inte haram somalia. Säg somaliska. Ut. Vad sa du? Ashkul? Nej. Jo. Vad heter jag? Ali. Ali? Ali Baba. Nej. Ali Andersson. Nej. Ali Gurka. Nej. Ali Gurbe, säg inte Ali Gurka. Ali Gurka. Nej brorsan. Du kommer hamna på tv bara så du vet. Vad heter han? Linus. Nej. Vad heter du? Arne. Vad heter du? Brorsan. Hur många barn har du? 20. Hur många fru? 80. Fan Hur gammal är du? Med 80 fruar. Ja, men du vet. Hur gammal är du? 2. Nej, ska inte brorsan. Säg. Hur gammal är du? 14. Nej. Jo. 32. Vad heter du? Jag heter Kan du Linus. visa kuken för kameran? Linus Andersson. Ja, Linus Andersson, ja. Var bor du? Sverige. Är du från Sverige eller Nigeria? Nigeria. Du är från Nigeria. Jag är från Nigeria. Varifrån kommer jag? Somalien. Nej. Jo. Vilken stad? Alibaba stad. Nej, inte Alibaba stad brorsan. Säg. Al-Qaida. Vilken stad? Al-Qaida. Al-Qaida stad? Nej. Jag kommer Du är från... medlem i Al-Qaida. Är det han som är Osama bin Laden? Ja. Ja? Ja, det är du. Nej. Han Jag är är- kompis med Osama bin Du är ju Laden. död. Vad sa du? Du är kompis med Osama bin Laden. Vi är bästa vänner. Ni leker varje dag. Och du? Ni har sagt Smeker era pumpar. Vad heter din kompis? Ahmed. Nej, vad heter jag? Du heter Ali Gurka. Ali Gurka. Nej, inte Gurka brorsan. Gurka är någonting som man äter. Ja. Jag heter Ali Gurbe. Ali Gurbe. Säg så, okej? Du heter Ali Gurbe. Inte Ali Gurka. Jo, Ali Gurka. Ja. Vad heter min son? Mini-alligurka. Nej. Han heter cheeseburgare. Min son? Ja. Nej. Big Mac. Han heter Ayub. Säg Ayub. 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 Ali. Ali. Yasin. Yasin. Ali. Ali. Gurbe. Gurbe. Jama. Jama. Okej, säg en gång till. Ali Gurka. Yes. Nej, säg en gång. Big Mac, QP, McFeast, Nej, Hot Wings. fy fan. Säg mitt namn. Inte Ali. cheeseburgare. Okej? Ali Gurbe. Okej? Ja. Mitt son. Din son, jag vet inte fan vad han heter. Yasin. Yasin, Nej. Ali, Gurbe. Nej, Yasin Jish. heter min far. Ja, okej. Hur Va- fan ska som jag minst- veta det? Min son heter Ayub. Ayub. Ayub, Ali, Yasin, Gurbe. Gurbe. Aha. En varm du? applåd. Vad är de? Vad sa du? Min arbetsledare Linus Andersson. Linus Andersson, ja. Från Somalia. Från Nigeria. Nej, Somalia. Jag är inte Nigeria. Du är från Nigeria. Ja. Är du från Somalia? Nej, jag är från Finland. Varifrån kommer jag? Mina rackarns stansinno. Miranaka. Mina rackarns stansinno. Vad betyder? Din mamma är cheeseburgare. Nej, man skojar inte med mamma. Om du skojar mamma, du går här. Det Men då är han på väg till Du helvete. blir haram. Haram. Han är haram. Hans Nej. mellannamn är haram. Linus Okej. Haram Andersson. Kan du berätta din liv bara lite? Lite. Ja. Jag har jobbat McDonald's. på McDonalds sedan jag var 2 år gammal. Okej, Jag har stekt 782 stycken cheeseburgare i mitt liv. okej, Jag har serverat 1 miljon kunder. okej, Jag häller ofta is på Ali. okej. Varför? Därför han är haram. Nej, jag är inte haram brorsan. Jag är halal. Du är halal. Ja. Är du halalkött? Men du är haram. Du är gris. Du vet vad betyder haram och haram? Du är en bacon. Ali gillar bacon. Nej, jag är inte bacon. Du äter bacon varje dag. Aldrig. Du äter hela tiden. Aldrig. Och under fastan så åt du hur mycket som helst på dagen. Ja. Nej, aldrig brorsan. 7 Big Mac. Ja. Klockan 10 på morgonen. Aldrig. Jag har ditt kvitto. Vad har du? Ditt kvitto på bacon.